så ska man ha sina smycken i en ask. Det kommer ändå inte synas. Så nu har jag ett litet lifehack. Det ni måste ha är prydnadsglas på fot. Dra. Du tar dina smycken. Boom, boom. Jag på allihopa. Och lägg in din ring i botten. Tada! Se vad fint. Då kan du ha den när du pyntar ditt rum. Tada!